Tjenare och välkomna tillbaka till ett nytt spel här då. Jag är Jögex, som du förmodligen vet då. Och så ska vi se här. De visar bara ens fyra idag då. Jag har en route med i det där huset då, så jag försöker springa dit. Direkt. Jag tar väl en eller två kister först då, om jag lyckas göra det. Och så är det 40 sekunder kvar då. Japp. Hej. Vad ska vi ta på nu då? Så det är okej. Tar jag i alla fall den då, första. Se. Ja, det är ingen lag i alla fall. Nej, jag kör ensam. Det gick ju inte så bra då, för jag missade första lådan när jag sa att jag skulle ta. Jag fick en iron i alla fall. Så det är bättre än inget. Jag vet inte, fick jag någon vapen eller något? Det fick jag förmodligen inte, eftersom jag springer iväg då. Eller? Svirar han iväg? Ja, typ. Eller? Nej. Nej, jag springer inte iväg. Man var lite långsam och kom upp. Och tyvärr så var det ingen bra saker där. I alla fall så brukar jag vara kanske 4-5 lådor där. Och nu tyvärr så fick jag inget bättre än vad jag hade. Fick lite TNT och spindelnät, så jag kanske hade redan funktion, kom inte ihåg. Se här då. 18 spelare kvar. Det borde jag kunna klara av. Även med lite lag. Just det, lagget som jag hade senaste videon borde vara över. I alla fall bättre än vad det var. Så jag borde inte ha lag spikes. Som, ja, så jag teleporterar bak mig jättelångt. Det borde inte hända den gången. Men man ska väl aldrig säga aldrig, eftersom det finns en chans att det händer. Okej, där fick jag lite bättre saker då. Ett vapen är alltid bra. Även om det är sämsta som man kan ha. Eller ja, sämsta slag kanske var en träyxa eller något. Men, ja, det får gå. Jag har ett stensvärd och en träyxa. Jag tror jag behåller träyxan faktiskt nu, så jag kan använda den för att göra mat. Eller, ja, koka mat. Eller steka den, eller vad jag ska kalla det. Det var då. Nej, ja, skitsamma. Jag tänkte steka en sån, jag missade. Jag tryckte fel. Och det var kanske inte så smart att äta den där, men ja, det får gå. Inte död och, ja, jag dör inte av det. Och det slängde ut min vete. Eller mitt vete kanske man säger, jag vet inte. Och potatis. De kan vara bra. Och så crafta ihop sakerna så att de mindre plats i min inventory då. Jag kommer att tänka på det, så vet jag nog inte vad man säger inventor på svenska. Och som du såg där så reloadade jag mina chans, alltså så här, laddade om dem, tryckte på F3 och A samtidigt. Tyckte det laggade lite för mycket. Se, det var en här uppe. Jo, där är den. Den springer på det då. Det var ju synd att han skulle använda en jumper bottle där. För den hade ju jag haft. Såklart. Oj, det var lite dåligt av mig. Kommer han hit under kanske? Alltså, jag vet inte vad det är med... Men det laggar en del. Eller, ja, FPS-lag då. Eller såhär, det droppar lite. Erdogan. I alla fall. Nu fick jag ju tyvärr inte hans XP eller något sånt, men... Ja. Fick hans saker i alla fall.
Byxorna var mycket bättre än de jag hade. Fick jag fiskspö också. Alltid bra. Så vi ser, bara flytta runt lite så att jag inte har all skit på samma ställe. Alltså här, dåliga sakerna då. Ska vi se vad jag kan hitta på. Den var lotad tyvärr. Det är en kille. Han är i garage där. Han har ju bra saker för att man kan ta. Nu är han död i alla fall. Han kom inte därifrån. Så där är jag. Det är bra. Det är du. Så där. Så vi ser lite skit som jag fick också. Så vi ser. Det var något som jag inte satt på mig när va? Eller? Nej. Det kan jag crafta ihop så att det tar mindre plats. Så kan jag även ta upp dem där. Ja, skorna. Så inte någon annan får dem. Inte direkt för att det gör så stor skillnad om någon skulle få dem eftersom det inte skyddar så mycket, men ja. Det är väl onödigt ändå. Jag kan ta dem. Se. Jag är inte säker på om jag ska slänga mig i lava eller bara lägga dem i en kista här. Eller då. Det är bara en olotad också. Se, varför är den där i min hotbar? Den ska bort. Bort. Vi ser här. Jag behöver inte ha mer än två fiskbön. Tror jag inte. Och där var det en chunder bottle. Vi ser här. Just, jag hade två iron. Det är bra att jag såg den nu. Så vad kan vi crafta? Ett iron svärd. Direkt då. Bara går till ett crafting table. Det finns ju inte jättemånga, men det finns ett. Ska vi se. Det finns inget här uppe. Det är en kill. Han tar vi väl lätt. Okej, han träffar mig en gång. Slänger ut lite skräp här. Förhoppningsvis kommer ingen bakom mig nu. Nej. Så vad ska jag? Jag tänker inte lämna ett stensvärd på marken. Det är för farligt att lämna. Det går bra att slänga ut. Vi ser. Ja. Det var en... Nej, jag tyckte det var en marschmustyr, men jag såg något fel. Och det där var något får som är åt gräs. Som lät som någon slog sönder. Eller slog sönder gräs. Sånt ljud. Vi ser. Och en del får här också. Då kan jag få full level förmodligen. Oj, skit. Är det deathmatch redan? Det var inte bra. 10 sekunder kvar bara. Då är jag nästan kör här. Jag tänker väl passa på att avvakta lite så jag ser vad de gör. Jo, jag kan nog ta alla de där, tror jag. Kanske inte alla på en gång då, men ja, slåss de där två så är det väl lugnt, kanske. Så där, en nere, en kvar. Jag skjuter sista gången. Nej, jag hoppar ner i lavan. Nej, jag ramlar ner i lavan. Ja. Så det var väl en bra seger också. Och ja, tack för att ni tittade. Och jag kommer väl se er i nästa video då. Och om ni gillar det får ni gärna trycka gilla på den här knappen där nere. Gärna kommentera något. Om ni gillar videon eller om ni ogillar något med den får ni säga vad det var. Och ni får gärna dela med era vänner. Och så ja. Och jag kommer väl lägga upp en till video den här veckan tror jag. I alla fall, minst en till. Jag lovar. Så, ja.
Och jag ser er i nästa video. Tack för att ni tittade. Okej då.